Antag då att priset från början var x kronor och teckna ett uttryck för det nya priset. Ja, vi hade ju då att priset på tröjan sänktes med 30 och vi visste ju vad det är för förändringsfaktor. Förändringsfaktorn som motsvarar en sänkning med 30 det är detsamma som 0,7. Och så multiplicerar jag det med priset på produkten. Då får det nya priset, så 0,7 gånger x. Så svar. Uttrycket. Är. Och så skriver jag 0,7 gånger x. Kronor. För det är kronor som vi får ut sen som svar här.